شالوم شالوم بيت سب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም እንጸጋና ክርስቶስ ምስኩልሁም ይሁን አናሁም ሰላህ አዲን መስሐሁም ሰሚና ከመጸን ይሁን Hessangus församling Guds nåd och Guds frid vare med er. Det är broder Salade med broder Sem. ሎም ድማ ንዝበለጸ መዓልት ዝኾን ዝበለጸ ናይ ህይወት ቃል ክንካፈሊና እዛ ፕሮግራም ና10 ሰባት ሼር ቆሮ Och idag ska vi ta del av det levande ordet för den här dagen och skicka vidare den här klippen för andra människor. ሎም ንካፈሎ ቃል ናይ ሓሶት ምስዓም ዝብል Och dagens ord det är lögnens kyss. እዛ ዓለም እዚኣ ብዙሕ ሓሶት ኣለዋ ይብሩኻት Den här världen innehåller massa olika lögner. ምክንያቱ እቲ ኣባ ሓሶት ኣብዛ ዓለም ስለዘሎ Och det är för att lögnens fader är i den här världen. ኩሉ ብደጋዊ ዒንትና ንሪኦ ሓቂ ኸይመስለና Allt det vi ser med våra yttre ögon tror inte alltid är sant. ሕልፍ ኢልካ ናይ ምርኣይ ዓቕሚ እግዚአብሔር ይሃበና Må Gud ge oss kapacitet att kunna se djupare långt bortom det osynliga. ኩሉ ንሪኦ ሰሓቕ ሓቂ ይኮነን Alla skratt vi ser betyder inte de är äkta. ድሕሪ ገለ ሰሓቕ ኣሎ Bakom vissa leende och skratt det finns sorg. ኩሉ ንሪኦ ምሕቋፍ ሓቂ ይኮነን Alla omfamningar vi ser är inte äkta. ድሕሪ ገለ ምሕቋፍ ጽልእ ኣሎ Bakom vissa det finns hat, ilska, bitterhet. ኩሉ ንሪኦ ሓወይ ሓፍተይ ንሰምዖ ሓቂ ይኮነን Alla som ser min broder och syster är inte äkta. ድሕሪ ገለ ሓወይ ሓፍተይ ይጸርፍ ኣሎ Bakom vissa ord som är min broder och min syster finns det fördomar. ኩሉ እንሪኦ ምስዓም ሓቂ ይኮነን Så alla kyss som vi ser är inte äkta. ድሕሪ ገለ ምስዓም መፈንጠር ኣሎ Bakom vissa kyssar finns det vrede. ስለዚ ልብና ንሕሉ ሰባት ክንከውን ኣብዛ ምድሪ ኣገዳሲ እዩ Så det är jätteviktigt att vi är personer som beskyddar våra hjärtan på den här jorden. ኢየሱስ ክርስቶስ ልብ ሰብ ፈልጥ ስለዝነበረ ስለዚ እዩ ናይ ኩሎም ናዳደ ይቅበሎ ነይሩ Det var därför Jesus visste varenda en människas hjärta. Det var därför han inte tog emot allas deras ord. ኣብቲ ሰባት ዘርኢኹም ነገራት ጥራሕ ትውከሉ ሰባት እንድሕርኮንኩም ሓደ መዓልቲ ከቢድ ሓደጋ ክትወድቂኹም Så om ni är personer endast som tar emot vad folk ser bra saker om er så kommer ni hamna i en fara senare. ብሰብ ትዲቡ ብሰብ ትወርዱ ትኹኑ Var inte personer som lyfts upp av människor och trampas ner av människor. ምክንያቱ ሰብ ይቀያየር Det är för att människor förändras. የደይብኹም የውርድኹም ንስኹም ግን ቦታኹም ትፈልጡ ሰባት ኩኑ De kan lyfta upp er och de kan sänka ner er. Så var personer som vet sin plats istället. ይሁዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ካፍቶም ኣዝዩ ናብኡ ዘቕረቦም ሓደ እዩ ነይሩ Juda var en av de personerna som Jesus hade tagit in väldigt nära in i hans cirkel. ይሁዳ ንኢየሱስ የድንቆ ነይሩ እዩ Judas förundrades av Jesus. መምህር ይብሎ ነይሩ እዩ Han brukar kalla honom lärare. ብውሽጡ ግን መፈንጠራ የዳልወሉ ነይሩ Men i sitt inre planerade han en fälla. ይሁዳ ካፍቶም ዓበይቲ ስራሕ ኣብ ናይ ኢየሱስ ክርስቶስ ዕዮ ዝሓዘ እዩ ነይሩ Judas var en av de som hade stor position i närheten av Jesus för att utföra det Jesus ville. ብውሽጡ ግን ነቲ ሒዝዎ ዝነበረ ዕዮ ዘባላሹ ሰብ እዩ ነይሩ Men i sitt inre var han en person som förstörde det han hade fått. ኢየሱስ ንይሁዳ ክሳዕ መጨረሻ ኣይተቐየረን Jesus förändrades aldrig sin bild vad han hade över Judas. ኣብ መጨረሻ እኳ ክጥፍኦ እንዳመጽ ዓርከ ኢልዎ Även när Judas i slutligen skulle komma för att förråda Jesus så kallade Jesus honom min vän. ሪኢኹም ይሁዳ ኣብ መጨረሻ ናብ ኢየሱስ ክመጽእ ከሎ ማቴዎስ 26 ከም ዝብል Om vi kollar i Matteus kapitel 26, vers 48. እቲ ዘትሕዞ ከዓ እቲ ኣነ ዝስዕሙ እዩ ሓዝዎ ኢሉ ምልክት ሃቦም ብኡ ንብኡ ናብ ኢየሱስ ቀሪቡ ከመይ ኣምሲኻ መምህር ኢሉ ሰዓሞ ኢየሱስ ከዓ ዓርከይ ብምንታይ ነገር መጻእካ በሎ ሽዑ ቀሪቦም ኣእዳዎም ዘርጊሖም ኢየሱስ ሓዝዎ I vers 48 står det: Förrädaren hade gett dem ett tecken och sagt: Den jag kysser är det, grip honom. Och han gick genast fram till Jesus och sade: Vad hälsad rabbi, och kysste honom. Jesus sade till honom: Min vän, är det därför du är här? Då gick det fram och grep Jesus och höll fast honom. ኣይገርመኩምን ክሳዕ ክንደይ ክፍኣት ከይዱ ይሁዳ Tänk er till vilken nivå av ondska Judas gick. ነቲ ክሳዕ መጨረሻ ዓርከይ እንዳበለ ዘፍቆሮ ኢየሱስ ብምስዓም ሓሊፉ ትሒዞ Han övergav den personen som kallade honom min vän hela vägen till slutet. Han övergav honom med en kyss. ድሕሪ ምስዓም ናይ ይሁዳ ሞት ናይ ኢየሱስ ነይሩ Bakom Judas kyss så fanns Jesus död. ስለዚ ገለገለ ንሪኦም ፍጹም ከም ኢኮኑን ማለት እዩ Så vissa personer vi ser, de är inte i närheten av det vi ser om dem. ስለዚ ንኩሉ ትርእይዎ ተኣምኑ የዋሃት ኣይትኾኑ Så var inte personer som litar på allt det ni ser. ለዋሃት ከም ርግቢት ጎራሓት ከም ተመን ኩኑ ይድብል Det står var listiga som ormar och oskyldiga som duvor. እዚ ማለት ክፉእ ልቢ ሃለኹም ኣይኮነን Det här betyder inte att ha ett ont hjärta.
ንኹሉ ሰብ ፍተውዎ ኣፍቅርዎ Det är att älska alla människor och se det bästa i dem. ብምሉእ ልብኹም ድማ ንኣምላኽኩም እመንዎ Men att förlita sig av hela sitt hjärta på endast Gud. ስለዚ ኩሉ ብደገ ብትርእይዎ ጽቡቕ ኣይትተሃዎ Så var inte snabba till att ta omfamna allt det ni ser det bästa på det yttre bara. ህድእ በሉ Så var lugna. እታ ንበዓል ጳውሎስ ከምኦም ዝበለ ናይ ኣምላኽ ሰብ የለን እዚኦም ናይ ኣምላኽ ሰባት እዮም እንዳበለት ተድንቖም ዝነበረት ጠንቋሊት እያ ነይራ Hon som brukade följa efter aposteln Paulus och säga de här är Guds män, de här är bra saker. Hon var en häxa. ኢየሱስ ጳውሎስ ግን ስለ ዝተውዓለ ብመንፈሱ ተቆጢዕነት መንፈስ ገኒሕዎ Men eftersom Paulus var väldigt vaken i sin ande så vände han sig också strängt och drev ut den onda anden. እግዚአብሔር ካብ ዘይሓለውና Så må Gud beskydda oss från det här. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.